Stop playing with them pools. Spänn! Vad är ljuset på havet? Oh! Sa du i sin väg? Nej, här har vi den. Ja, jag går tillbaka. Ja, börja gå. Ser du stark? Vad gör du? Åh, flexa, flexa! Jajamän! Åh, nu kommer gegget! Jajamän, gegget, gegget! Vad gör vi? Ja, vi ska öka lite böt. Öka lite böt. Vegarna slås väldigt hårt idag. Very good, very nice. Today. Today. Det kommer komma fler folk, det är inte bara vi. Nej. Och nu ser vi framför. Jag kommer Pellon. Han ska förbereda sig. Han ska göra väldigt fina manövrar. Hej och välkommen till Silja. Hej och välkommen till Silja. Idag ska vi åka bort jättemycket roligt. Really miss you till you dead or you gone. So on that note, I'm leaving after the song. So you ain't gotta feel no way about Jay so long. But at least let me tell you why I'm this way. Hold on, I was conceived by Gloria Carter and Agnes Reeves, who made love under the sycamore tree, which makes me a more sicker MC. And my mama would claim at 10 pounds when I was born, I didn't give her no pain. Although through the years, I gave her her fish, yeah. I gave her a first real scare. I made it for birth when I got here. She knows my purpose wasn't purpose. I ain't perfect, I kid. But I feel worthless cause my shirts wasn't matching my gear. Now I'm just scratching the surface cause what's buried under there was a kid torn apart once his pop disappeared. I went to school, got good grades, could behave when I wanted, but I had demons deep inside that were raised when confronted. Hold on. I felt the rush like a rolling ball of thunder, spinning my head around and taking my body under. Now all the teachers couldn't reach me and my mama couldn't beat me hard enough to match the pain of my pop not seeing me. So with that disdain in my membrane, got on my pimp game, fuck the world. My defense came. Then the Haven introduced me to the game. Spanish Jose introduced me to Kane. I'm a hustler now. My gear is in and I'm in the in crowd. And all the wavy light skin girls are loving me now. My self-esteem went through the roof, man. I got my swag. Got a vocal from this girl when the man got back. Plus I hit my mama with cash from a show that I had. Supposedly knowing nobody paid jazz, whack ass. I'm getting ahead of myself by the way I can rap. But that came second to me moving his crack. Give me a second, I swear. I would say about my rap career. To 96 came, I'm here. Goodbye. I felt the rush like a rolling ball of thunder, spinning my head around and taking my body under. The adrenaline rush, your blood boils, you in a spot knowing cops can rush, and you in a drop, you so easy to touch. No two days. Sen kommer jag lite obalans. Det här är mycket snabb, mycket svår att hoppa vågen. Det är en tycka.
Vilken bra kera! Vilken trollslända, såg du den där? Salle! Hoppi! Vi har ju ringen! Ja, den legendariska ringen. Kan man åka dubbel på ringen? Ja. Och inga vattenskidor? Nej. Jonathan, du måste putta ut. Hur blev det? Jag är inte alls så van vid tungstenarna som... Om vi ändå gjort det här. Det är som blir skidorna då. Nej, de skär ju bättre vatten. Vad heter du? Det var en kul fisk! Skulle du ha någon stål? Skulle du inte bräda eller? Det var en ful fisk! Ja, det är den! Kom igen! Skynda med snöret! Ta snöret där! Feg snöret! Kom upp utan den, det var duktig! Han börjar på en gång! Fastnar i det. Då kan det bli kino. Ja, vad är det nu då? Nu ska vi ut och surfa igen. Klockan är kanske runt 5:30. Det blåser, det är kallt. Men det kan bli kul ändå. Ja, runda 2 kallar vi det. Ja. Perfekt. Wake up with sun. I breathe, I soak it in. Will you follow me? Come out while you're young and touch the solar wind. Let the good times begin. Hey, this is a perfect day. This is the perfect day. Let's build a dream from the pieces. Let's give our voice to the speechless. This is the perfect day. This is the perfect day. Let's play the music louder. I said let's play the music louder now. This is a perfect day.
This is a perfect day. This is the perfect day. Let's build a dream from the pieces. Let's give our voice to the speechless. This is a perfect day. This is the perfect day. Let's play the music now. Det där sitter. Är det bara för något? Sisten dit här. Sisten dit ont i arslet! Nej! Nej, bara ett mål! Ska jag ta med högdörren nu? Ja, gör det. Hur ska alla få plats i den här lilla hålan? Lägga ner lite kylvatten. Du ryker bort i vattnet. Tjena. Nu ska vi bada lite i vildmarksbadet. Det kommer bli riktigt gött. Bad, bad. Ja, kolla hur varmt det är. Det är helt insane. Jag vet inte om man kan se att det är. Nej, det är så. Svälj i det här. Yes. Man ser inte riktigt att det ryker, men det är... Okej, egentligen blandar vi bara grogg. Alltså, ja, det är... Det här är ju hembränt. Okay. Blanda grogg. Det är en stor grogg där. Släktträff ska vi ha här sen. Men vi kan skicka det fast. Kan någon hjälpa mig att blåsa? Jag får inte igång elden. Ove Summer bara, visst vet ni om att jag bara blöder på däck? Nej. Det är sällan, men du måste ju doppa den. Okej, okay. Det är varmt, men det är inte för varmt. Okej, men. Just det är för varmt. Josef, det är för varmt. Akta, jag ska i. Jag bara, ska jag lägga en bomba? Ska jag lägga en bomba? Är ni med då? Nej, ingen bomba. Nu lägger vi en bomba. Nej. Ge plats. Nej. En bomb. Ja, kör en bomb. En bomb. Nej. Det där är kontra.